Vi var ett ganska litet kontor, ett gäng ganska unga arkitekter. Det kändes väl alltid när vi jobbar med det att det är ju inte ingen vanlig uppgift. Den får man inte varje dag liksom. Tankarna bakom Kastrup Sea Baths form är ju ganska enkel egentligen. Det handlar om att först komma ut på djupt vatten, komma bort från stranden. Så att det är en rak brygga ut och sen så är det en cirkulär vägg kan man säga som då ramar in ett rum som man badar i. En annan tanke med snäckformen är att det är liksom som en som snäckans pärlemor på insidan har de här ganska släta, jämna, runda, fina formerna inåt där människorna är och är grövre, liksom mer skulpturalt eller så yttre, en slags grövre konstruktion som vänder sig utåt men som fortfarande har en elegant form. Sen när man då går vidare upp så kommer man upp på takterrassen borta på andra sidan här och då öppnar sig allting nu, men framförallt inåt. Så man tittar in över land och tittar tillbaka in och det är en jätterolig effekt som jag vet att vi har tagit lärdom av och liksom använt i andra projekt. Att komma ut, vända sig om och titta tillbaka. Det är liksom det där forskellen. Alltså, jag kan godt lide, altså, når jeg bader, så kan jeg godt lide det med at hoppe i vandet i virkeligheden. Og så svømmer jeg op, og så altså, det der med at sådan gå ud i vandet fra en strand, det ved jeg ikke, det er sådan lidt besværligt, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men det er nok det, ikke? Så man slipper for sandet, og man, det er lidt effektivt, ikke? Man hopper bare i vandet. Jo, men jeg bor jo selv i området, bare et stenkast från Sørvåret. Når jeg tager min lille 5 km runde her, liksom, kastet øje, så ja, det ligger der i dag også. Ibland, om det har varit ett tag sedan, så kan det vara så här att jag tänker, ja just det, ja, det är skönt. Ja, det har inte hänt något, det har inte brunnit ner eller något.